För att lägga till, till exempel text och pilar i en bild, kan du faktiskt använda PowerPoint. Jag har öppnat PowerPoint och sen väljer jag Layout tom för att få en helt tom sida. Sen går jag till Infoga och bilder från den här enheten. Och så letar jag upp den bild som jag vill lägga text och pilar i. Så, jag gör den lite mindre och jag tar och stänger designidéer för den behöver jag inte just nu. Och sen går jag tillbaka till Infoga och så väljer jag former. Och till exempel en pil skulle jag vilja ha här som pekar på framnavet. Så jag drar ut pilen och om jag vill så kan jag nu också göra den lite tjockare. Och jag kan välja att jag vill ha den svart. Och sen vill jag lägga till en text så då klickar jag igen på infoga. Och väljer att jag vill ha en textruta, ritar upp textrutan och skriver in texten. Och gör den i den storlek som jag vill ha den. Det heter väl framnav. Så, och nu kommer det jätteviktiga. För nu behöver allt det här markeras. Och det gör jag genom att klicka och dra tvärs över så att jag ser att jag har gjort en ruta som omsluter hela min figur. Och sen ska det sparas som bild. Och det gör jag genom att högerklicka och välja spara som bild. Standardvalet här blir att bilden blir i PNG-format och då kommer den att få en genomskinlig bakgrund på de ställen där det jag har lagt in är genomskinligt. Det är inte jättebra för mitt syfte utan jag väljer istället JPEG för att få en vit bakgrund. Döper jag den och väljer var jag vill spara den någonstans. Och där var det färdigt. Och om jag nu vill använda den här på Canvas så kan jag faktiskt använda den var som helst där den här textbearbetningsrutan finns. Och då klickar jag på knappen för att lägga in en bild. Och sen väljer jag Canvas. Och väljer att jag vill ha den i mina filer. Och så väljer jag Ladda upp fil. Och dubbelklickar och skriver vad den föreställer. Och sen en bit ner här så klickar jag på Uppdatera. Om jag tycker att den blir för stor så kan jag markera den och dra ihop den en bit. Och där är den på plats.